Varmt välkomna. Det här är EFN Börslunch. Idag är det måndag den 13 maj. Idag har vi med oss Rose-Marie Westman. Varmt välkommen. Och Roger Tack. Josefsson. Två kära vänner med ett brett makrointresse. Vi har mycket att prata om idag. Svag svensk krona bland annat. Jag vet att det är ett ämne som upprör många. Några nyheter är att Scania har rapporterat starkt. Göran Persson bekräftas som styrelseordförande i Swedbank. Vi har fått en hygglig boprisindikator och lite svagare norsk BNP. Är det något av dem dagsaktuella puckarna du tycker är värda att nämna? Jag tycker det är lite intressant ändå, för det är väldigt många som pekar på att kronan är väldigt svag, och det håller jag ju förstås med om. Men Scanias resultat är väl en indikation på att kronan faktiskt också har en del positivt, eller en svag krona har en del positiva effekter. Vi har ju trots allt ganska mycket råvaruindustri kopplat till skogen, och så har vi Scania och en del andra såna här tillverkningsföretag som jag tror också mår ganska bra. Sen är det klart att långsiktigt ställer det en del frågetecken kring hur ser investeringsklimatet ut etc. Har den svaga kronan en för dålig image? Ja, det har den verkligen. Alla undrar vad som händer. Och nu får man prata mycket krona helt enkelt om man är chefsekonom. Det ska vi göra också alldeles strax. Men vi ska börja med handelskriget. Det är också en gigantisk snackis. Vi har visserligen hoppfulla signaler om att de ska träffas, parterna USA och Kina, i samband med G20-mötet i juni. Men jag tänkte att vi ska utgå från den här. Det här är Oxford Economics som har räknat på olika scenarier hur stor BNP-påverkan blir både globalt och i USA respektive Kina. Och Gabriel, det här tycker jag man ska vara jätteförsiktig. För här har vi, tittar vi på procentenheter på tillväxten i närtid. Och det är klart att när man implementerar den här typen av kraftiga höjningar av tariffer etc. så får det jättestora effekter. Det som är oroväckande tycker jag, och det kanske vi kommer in på lite senare, det är ju att vi har inte så mycket att svara med på den penningpolitiska sidan. Svårt att sänka räntor etc. Men liksom det här är ju de kortsiktiga effekterna. Det som är mer intressant tycker jag är ju de strukturella effekterna. Och där har vi IMF som ju till exempel pekar på att långsiktigt så är de här effekterna, får man nog ändå säga, försvinnande små. Sen är det klart att det kommer bli en otroligt smärtsam omställning, framförallt eftersom inte Riksbanken till exempel kan agera för att motverka de här negativa kortsiktiga effekterna. Men numerärt ser det inte så allvarligt ut. Om vi får 0,2% avmattning på global BNP-tillväxt, betyder det så mycket? Jag tror att det blir mer än så. Det brukar alltid bli mer spridningseffekter. Och det såg vi ju på hur marknaden reagerade då under hösten när man trodde att det skulle eskalera. Då var det ju inte så muntert på börsen till exempel. Så det här kommer nog... Det beror precis på hur man tror att tidslinjen ser ut. Och handelskriget börjar bli ungefär som Brexit. Det är nästan helt omöjligt att förutse. Jag är inte förvånad dock att vi har hamnat här. För att det här kraven man hade på Kina var alldeles för stora i förhållande till vad Kina kan leverera. De kan aldrig gå med på de kraven när det gäller till exempel hur de ska stötta sina statliga bolag och det här subsidier och annat. Det kommer man aldrig kunna gå med på. Och jag tror att vi ser nu att Kina testar USA. Och jag ser det som att det är Kina som har satt igång detta. De har backat på sina tidiga löften då. Så de har inlett USA i den här känslan av att det går bra. Och det har ju även marknaden köpt då, de här uttalanden som kommit från USA ganska ofta om att allting är... Och så gör man en omvändning ganska sent i processen och hoppas att motparten inte vill backa ur. Alltså. Ja, jag tror alltså det här att vi får så stora reaktioner från USA nu, det tror jag inte förvånar kineserna. De vet ju ungefär hur det fungerar. Så jag tror att de med deras goda minnen nu ser att det här eskalerar. Men de vill ju visa sig själva från en moderat sida. Så då är det ganska bra att lämna... Att se sig som offer och att de målar ut USA nu som den boven i detta. Det vinner ju Kina på. Men alltså en sak som jag tror att vi skulle kunna, som jag tycker är lite spännande, är det här med uthålligheten. Mm. För med många pekar på, jag tror att du har varit inne på samma spår nu, att Kina har hög uthållighet. Mm. Men samtidigt är ju ändå Kina en diktatur som måste leverera tillväxt och välståndsökningar och så vidare. Så det är ju det som jag brukar tycka att man kan sätta på ett andra hållet. Ja, men de måste ju verkligen leverera tillväxt också. Hur gör man det när stora delar av deras exportmarknad försvinner? Det vill bara vrida på krediterna, eller? Ja, det är det de gör nu. Och det funkar ju delvis, men som sagt, vi ser ju också att skuldbördan i Kina stiger något oerhört. Det krävs nu tror jag, någonstans kring 3-4 enheter av kredit för att skapa en enhet BNP, vilket ju innebär att skuldkvoten bara exploderar. Så då bygger vi upp inför någon jättesmäll down the line. Men det är ju ingen som bryr sig om skulder längre. Har ni inte hört talas om den nya monetära teorin eller vad den heter? Exakt. Nej, men kineserna gör ju det som krävs. Och det är klart att de är ändå inne på en inbromsande bana här nu för sin tillväxt. Och det är klart, finns det externa
orsaker att skylla på, så kan det kanske internt vara ganska bra. Alltså, det här är en stark ledare och kan ta konflikter, och det är Trump också. De vinner ju båda internt på att de fightas och försöker försvara landet. Men att de är så pass ideologiska gör att det här kan bli mer långdraget? Ja, det tror jag. Framförallt om kineserna har bestämt sig för att de ska testa. Alltså, kineserna är ju inte mer motvilliga att de skriver på någonting som de själva är nöjda med. Det kan de göra i övermorgon. Det är därför det är så svårt att förutsäga det här. Men jag tror att om de inte USA backar och det blir mer av en kompromiss, då tror jag att det kommer hålla på ett par månader till fram till hösten. Men Roger, Nej, men det finns så många andra saker som man glömmer bort. Det blir ofta väldigt aggregerat när vi gör makroekonomer pratar, men det finns en annan del, och det är ju att den genomsnittliga amerikanen inte blir testad än av de här tarifökningarna. För man ska komma ihåg att de tariffökningar som har gjorts och de som man nu har gjort, alltså här i fredags i princip då, de drabbar fortfarande bara industrin. Men nu har ju Trump också börjat prata om, ja, men det är ytterligare 325 eller vad det är för någonting miljarder dollar att sätta tariffer på. Det är ju konsumentprodukter, och då kommer det drabba amerikanen, den genomsnittliga amerikanen, mycket mycket hårdare. Då syns det helt plötsligt när man ska byta tv-skärm eller vad det är för någonting, och det är klart att då gör det ont. Vi har ju ett val också förstås som kan få Trump att backa för att han vill vinna en seger. Sen får vi komma ihåg att Trump har lite fighter på gång med Iran. Det är en betydande konflikt. Sen har vi Nordkorea och Venezuela också med rysk uppbackning. Så om vi ska runda av det här kapitlet, så att säga, tror jag att det finns chans att det blir för mycket för USA att hantera. Ja, jag tycker att det ser ut som att de förlorar Venezuela. Det loppet är kört, för nu är ryssarna på plats och de kommer inte våga. Det är min mening att de inte vågar ingripa militärt. Nordkorea var ju första signalen i februari. Det toppmötet gick dåligt från första sekund. Nordkoreanerna hade bestämt sig för att de inte heller skulle gå hela vägen där. Så det skulle man kunna se i ljuset av vad som händer nu, att det var ett förstadiet till det. En serie misslyckanden för Donald Trump ändå. Vi går vidare till en annan konflikt som Donald Trump har med den amerikanska centralbanken. Vi har amerikansk inflation i en graf här. Jay Powell säger att den svackan som vi ser här är tillfällig. Håller ni med? Jag håller med om det, som det ser ut nu. Så... Roger? Jag tror väl kanske att den är tillfällig. Det finns en massa olika mått på inflation som vi brukar prata om. Och jag tycker det är rätt intressant att titta på en del av de här som man tagit fram de senaste åren. De försöker titta på någon form av underliggande inflationstryck. New York Fed till exempel gör en, och San Francisco Fed gör en annan. Och de pekar ju på att, skulle jag vilja säga, att den här underliggande inflationen ligger hyfsat still eller kanske till och med på väg upp. Och det tycker jag ändå är rätt intressant, för det pekar ju på att den här starka arbetsmarknaden börjar få lite effekt på de här mer, vad ska vi kalla det, mer stabila inflationsmått. På de här kurvorna ser det ut som att de ligger långt under målet på 2, och då borde ju Fed sänka räntan, eller? Ja, alltså jag tror att om de vore lite mer samarbetsvilliga nu från Fed, så skulle de hålla dörrarna öppna. Men jag tycker att det är ett väldigt tydligt besked. För det är ett besked som de måste backa ifrån längre fram. Och man skulle ju kunna göra mer nu för att säkerställa att man inte hamnar i en avkylningsperiod inför valet. Då skulle man behöva agera ganska tidigt. Och nu, man kan inte svänga hur ofta som helst i de här frågorna. Så nu är vi kanske framme i september eller någonting, om de ska backa på den här synen på inflationen. Då är vi ett antal månader fram i tiden. Och sen så tycker jag det är intressant om man väver ihop det som vi pratade om med handelskriget. Det är 2-3 procentenheter på tillväxttakten nästa år eller 2020 möjligtvis. Och det är klart att börjar vi prata om det och ska man sänka räntan, då brukar ju sänka räntan med 4-5 procentenheter när det sker liksom en tydligare avmattning. Hur 17 ska de lyckas med det här i det här klimatet? Jag tycker att det är helt naturligt att Fed, jag tycker att det är helt naturligt att sådana som Riksbanken och ECB också reagerar oerhört tidigt när man ser tecken till avmattning i det här läget. Så man har inte så mycket liksom att välja på. Du måste använda det lilla utrymme du har, och då är det lika bra att vara på den här pucken så snabbt som möjligt så att du får effekt. Inte spara på krutet alltså. Absolut inte. En annan konflikt är ju den här killen vill alltså inte sänka räntan just nu, men det är väl förstås Donald Trump att han gör. Larry Kudlow lika så. Får han behålla jobbet? Nej, det tror jag inte att han får. Och jag tror att det kan vara en... Ja, han kanske behåller det fram till i höst. Men om han håller fast vid sin linje här med att det inte ska sänkas så vi får lite avmattning och allt det här, då tror jag att han ryker redan i höst. Jag tror det. Och det bygger ju å andra sidan på att då Donald Trump har fått in nya ledamöter. Han har ju två kandidater som han fick backa på. Två väldigt kontroversiella. Ja.
Och det var ju politiskt färgade förstås kandidater, och han behöver ju nu få ersättare till de här två som man kan lita på i det avseendet, för någon av dem kanske blir den som kan efterträda då Powell i den. Alltså, I guess I'm stuck with you, sägs det ju att Trump sa när han pratade med Powell sist i Vita huset. Och det är väl det, och apropå det här så tror jag från mitt perspektiv så är det så att just på grund av att han ändå måste tillsätta två till, så kanske man inte också vill liksom sparka Fed-chefen här. Men däremot vinner han valet 2020, då tror jag att Powell ryker. Är Donald Trump på väg att undergräva förtroendet för världens mäktigaste centralbank? Två pajaskandidater. Ja, men det är klart att han gör. Det är väl svårt att liksom dra någon annan slutsats från det här. Det här är ju inte, det här är ju helt på tvärs emot vad man borde göra om man nu liksom vill bevara centralbanken. Däremot så finns det, tycker jag, det finns rätt mycket i de här diskussionerna som är rätt intressanta. För centralbankerna har blivit mer och mer, får man väl säga, tycker i mitt perspektiv, mer och mer, vad ska vi kalla det, elitistiska, eller för långt bort liksom ifrån den riktiga ekonomin någonstans. Och det är klart att det här, någonstans finns det väl en poäng i det, men de här diskussionerna är totalt ohjälpsamma. Bättre då att sätta dit en del. Vi har den här Stephanie Kelton, heter hon är på den här Modern Monetary Theory. Det finns ju en del såna här ledamöter som hade varit rätt intressanta att få in i diskussioner oavsett vad man tycker om just den teorin. Jag tror en del av en större trend. Det här oberoendet man har haft sedan mitten på 90-talet med inflationsmål och annat, jag tror att det kommer läggas åt sidan. Och det har varit alldeles för mycket fokus på att få upp inflationen på kort sikt till de här inflationsmålen. Vi har ju ändå haft en ganska bra tillväxt och vi har haft inflation på 1,5% i de flesta länder, eller 1,5-2. Det är ju inga problem egentligen, tycker jag. Jag tycker det har varit en överfokusering på. Ja, det funkar ju inte. Alltså, nu måste man, hur man än vrider och vänder på det, ska man få igång det så, så måste man ju göra någonting annat, någonting mer. Och så, de kan ju ändå inte sänka så mycket, så nu måste det till någonting mer. Och det är ju det ljuset som jag tycker man ska diskutera, till exempel det här med skuldsättningen och i amerikanska staten och så vidare. Så Trump gör väl mycket, på ett sätt kan man säga att mycket av hans finanspolitik är väl rätt. Sen satsar han på helt fel saker. Han borde göra en massa investeringar istället. Det är det som han borde göra. Vi ska gå vidare, men jag tycker vi stannar kvar inom centralbanker. Svenska kronan är ju jätteintressant i den här kontexten. Folk är skitförbannade för att svenska kronan är så svag, särskilt i det här programmet, så att det tjänar folk jättemycket pengar på sina börsportföljer eftersom den svenska kronan är så svag. Riksbanken, kan den förbli oberoende om det blir en folklig resning emot den svenska, låga svenska kronan? Jag vet inte om det är överdrivet. Men... Hur tänker du att den ser ut, Gabriel? Jag tänker att folk åker på semester, det blir dyrt och sen blir folk... Jag menar, folk är sura på att bensinen är dyrt. Du tänkte inte demonstrationer med liksom gafflar och grejer på Bokebergstorget? Titta på Frankrike. Ja, men jag tror att det kommer bli mycket mer diskussion om detta. Och det har börjat lite grann och jag tror att den kommer tillta. Jag tror att det blir stormstryka om vi, alltså de här nivåerna som man har sett nu nämnas, 12 kronor mot euron. Alltså, det är som grodan man kokar. Alltså, blir det 12, då hoppar grodan ut, tror jag. Då blir det verkligen... Alltså... Jag tror det var tvärtom, att grodan inte kan hoppa ut. Så att, nej, men jag tror... Vi har ju för... Det är väldigt svårt att se exakt varför det blir så här, men att vi har en för expansiv penningpolitik, det ligger under det som gör att kronan försvagas. Och sen kan man väl säga att man uppfyller då det här inflationsmålet. Om man inte kan göra på något annat sätt, så klart att då med kronans hjälp så blir det lite lättare att uppfylla det. Sen har man väl i marknadstermer gjort, sett till att marknaden bara har envägsintressen, helt enkelt. Alla som kan vara köpare ställer sig vid sidan och alla som är säljare får fältet fritt. Det brukar aldrig vara något speciellt bra sätt att arrangera en marknad. Så jag tror att det behövs en verbal intervention från Riksbanken där de faktiskt medger att de är känsliga för hur långt försvagningen kan gå. Vi låter Roger ta vid medan vi tittar på kronförsvagningen. Jag tycker det finns ett par grejer. Jag kanske inte riktigt håller med om det med för expansiv. Jag tycker att det är en del av återigen det här med större trend. Vi ser ju exakt samma typ av politik från nästan alla andra centralbanker också. Så från mitt perspektiv så svarar Riksbanken på det. Det andra, och det håller jag helt med om däremot, det är ju det här med att Riksbanken ser ju till någonstans för att de är ganska, vad ska vi kalla det, yxiga i kommunikationen. Det är svårt liksom att våga sig in på marknaden när Riksbanken säger en sak och gör någonting annat. Och det senaste beslutet är ju typiskt exempel på när det går fel. Men det är jätteintressant. Då har vi ett förtroendeproblem för Riksbanken också. Fast om än på andra grunder. Håller du med om det, att Riksbanken har kommunicerat dåligt? Ja, det håller jag med om. Och sen tycker jag att den är expansiv. Och du säger att det har ju andra centralbanker gjort också. Men jag tycker att den har varit än mer
expansiv just i Sverige. Den har varit i en egen liga. Och jag tror som ett mindre land så kanske man skulle gjort precis tvärtom. Va? Man skulle haft en något mindre expansiv politik i Sverige relativt då, ECB. Det kan jag köpa på ett sätt. Och det beror ju egentligen bara på att Sverige såg så mycket bättre ut när krisen slog till. Sverige var ju inte drabbat av finanskrisen, utan det var ju resten av världen. Men här valde Riksbanken, just på grund av inflationsmålet, att möta det med väldigt kraftfull politik. Men så att däremot att säga att det är för expansivt, ja, men då borde ju inflationen vara långt över där den är nu. Vi borde se lönetillväxttakter som vore långt högre än vad de är. Och det gör vi inte. Jag tycker bara att det är ett bevis, ytterligare bevis för att centralbankens politik är inte det enda som styr inflation. Mm. Är det ett stort problem att kronan är svag? Ja, det börjar bli ett problem, tror jag, tilltrosmässigt. Och som någon skriver också, att vi vill inte rea ut våra tillgångar. Och jag tycker som svensk medborgare i det här landet att fast penningvärde för mig, det inkluderar valutans värde. Mm. Vad säger du? Ja, jo, nej, men det är väl svårt att säga emot det. Jag tycker bara att tittar man på såna här foreign direct investments till exempel och så vidare, så har de förvisso börjat ticka upp lite grann, men det är fortfarande ganska timida nivåer. Så än är det väl ingen fara på taket, men klart blir det ännu värre och ännu svagare krona. Ja, då kan det bli så att vi verkligen rear ut tillgångarna. Okej, en avslutande prognos då. När vi firar jul, kommer kronan att vara starkare eller svagare än idag? Vi vet att valutaprognosen... Ja, om jag får rätt på de här verbala interventionerna så tror jag att den kanske kan vara på oförändrad nivå mot vi har idag. Verbala interventioner, så Riksbanken går in och snackar upp kronan lite grann. Kronan kommer definitivt vara starkare, tror jag. Men det beror mer på att Sverige ser faktiskt mycket bättre ut fundamentalt. Det här såg också väldigt bra ut fundamentalt. Tyvärr går en kvart väldigt snabbt. Tack så mycket för att ni varit med. Tack alla ni som tittat. Imorgon blir det mer fokus på aktier och... Framförallt så blir det fokus på Småland. Vi ska träffa Oskar Karlsson och Martin Nilsson. Båda är smålänningar. Och min småländske programledarkollega Matilda kommer att ställa fram ostkakorna och snacka småländska aktier. Häng med oss då 11.45. Tack så mycket.